Det är redan september. Jag såg en man som ville överraska sin fru med en god middag. Jag måste berätta att när jag gick i den här trappan förra fredagen så var det någon som gick bakom mig. Så jag vände mig om och då såg jag att det var Sverker Olsson. En gammal skolkamrat som jag inte har sett på många år. Så jag sa, hej Sverker, det var länge sedan, hur är det med dig? Han svarade inte. Han gick bara förbi och utan att säga någonting. Men jag förstod sedan varför. Jag sårade honom djupt en gång. Och det har inte han glömt. Nej men, hej Sverker. Det var länge sedan. Jag såg en man som hade sina tankar på annat håll.
Jag såg en kvinna. En informationschef. Som inte hade förmåga att känna skam. Jag såg en man som inte litade på banker och hade sina besparingar i madrassen. Thank you.
i händerna. Vadå? Nu är du borta. Spikade mina händer. Jag såg en ung man som ännu inte hade mött kärleken. Att ha mardrömmar är ingenting konstigt. Det har vi alla ibland. Det är ingenting att skämmas för. Jag har haft många patienter som har besvärats av mardrömmar av de mest skilda slag. Men det här har jag faktiskt inte stött på tidigare. Det var ingen rolig dröm den där, måste jag säga. Nej. Och den verkar återkomma också, har jag förstått. Ja. Det är uppenbart att det är någonting som tynger dig. Har du någon aning om vad det kan vara som har utlöst det hela? Ja. Det var när jag började tappa tron. Tron på att Gud finns. Oj då. Du arbetar ju som präst, har jag förstått. Ja, det är mitt levebröd. Mitt yrke, att berätta om Gud. Utan att tro på vad du säger. Det var ingen rolig situation, måste jag säga. Nej. Men kan det vara så att det inte finns någon Gud? Nej, det vore fruktansvärt. Vad ska man då tro på då?
Ja, inte vet jag. Men man får nog vara nöjd med att man lever. Det är så jag ser på det. Vi ska försöka hjälpa dig med dina besvär. Men som du säkert förstår så arbetar jag inte gratis. Och det gör väl inte du heller? Nej. Jag föreslår att vi träffas om en vecka, samma tid, här på mottagningen. Och Ingrid här, hon har alla dina uppgifter. Som sagt, jag föreslår att vi ses om en vecka och då hjälper vi dig med det här. Och jag vill tacka dig för att du har kommit hit. Ingrid följer dig ut. Tack ska du ha. Tack. Jag såg en man som hade trampat på en landmina och förlorat sina ben. Och han var mycket ledsen för det. Vinka till farmor. Gud, min Gud. Varför har du övergivit mig?
Varför har du övergivit mig? Jag såg en man som hade förlorat sin tro. Kristi lekamen för dig utgivet. Kristi blod för dig utgjutet. Kristi lekamen för dig utgivet. Kristi blod för dig utgjutet. Jag såg två föräldrar som hade förlorat sin son i ett krig. Tommy, älskling. Pappa är bara och hämtar lite vatten. Han kommer snart. Du gör det lite fint för dig nu, Tommy. Det ska du veta, Tommy. Vi gör det fint för dig hela tiden. Så att du inte behöver skämmas. Vi tänker på dig varje dag. Ja, Tommy. Mammas älskling. Det gör vi. Ja. Det gör vi. Ooh.
Jag såg ett kärlekspar. Två älskande. Som svävade över en stad. Känd för sin skönhet. Men som nu låg i ruiner. Såg en kvinna som trodde att ingen väntade på henne. Thank you.
Jag såg en kvinna som älskade champagne så mycket, så mycket. Förlåt, heter du möjligen Lisa Larsson? Nej, tyvärr. Jag såg en man som hade gått fel. Jag såg en man som bad för sitt liv. La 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 la
ingen vind, vindande län. Det ropade alla hunger igen. Sen skratte av tystnade dig. La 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 la. Men varför blev det röda? Och varför tystnade dig? Jo, det stod brist ut den dövigröken och flinnade alla de tre och härmde och skrek och den jöken och alla så trallade dig. Tra la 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 la. Jag såg en kvinna som hade problem med sin sko. Jag såg en man som ville försvara sin familjs heder och ångrade sig.
Ni hade mycket att prata om, såg jag. Nej, vadå? Ni hade mycket att prata om, såg jag. Vet väl att jag älskar dig. Jag vet det, älskling, jag vet. Du vet väl att jag älskar dig. Jag vet det, jag vet det. Termodynamikens första sats säger att allting är energi. Och den kan aldrig förstöras. Den är oändlig. Den kan bara omvandlas till nya former. Så det innebär alltså att du är energi, jag är energi och att din energi och min energi aldrig kan försvinna. Den kan bara övergå i något nytt. Så rent teoretiskt så kan våra energier mötas på nytt igen om flera miljoner år. Och då kanske du har blivit en potatis. Eller en tomat. Då vill jag hellre vara en tomat. Jag såg en man som ville erövra världen och förstod att han skulle misslyckas.
Aj! Jag vet inte vad jag vill. Förlåt? Jag vet inte vad jag vill. Jag vet inte vad jag vill. Jag vet inte vad jag vill. Stackars jävel. Vadå? Får man inte vara ledsen nu eller? Jo visst, men han kan väl gå hem och vara ledsen. Varför just här? Såg en man med sin dotter på väg till ett födelsedagskalas. Och det regnade. Det regnade mycket. Hej! Vad ska man göra när man har förlorat sin tro? Jag är ledsen, men vi håller på att stänga nu. Vad ska man göra när man har tappat sin tro? Jag måste få prata med doktor Lind. Det går inte. Vi håller på att stänga nu och doktor Lind ska gå hem.
Snälla! Hej. Vad ska man göra när man har förlorat sin tro? Förlåt, men vi ska stänga nu. Och du har ju en tid bokad här nästa vecka. Jag har en buss att passa nu. Jag är ledsen, men jag måste hinna med min buss. Vad ska man göra när man har förlorat sin tro? Ja, nu ska vi stänga. Nu ska vi stänga kontoret här, så... Vad ska jag göra? Ja, nästa vecka får du prata om det. Nej. Jag måste be dig att gå nu. Men vad ska man göra när man... Jag måste passa en buss. Vad ska man göra? Bara jag hinner med bussen. Ja, han går nog snart. Torbjörn. Hasse. Du har tandvärk, har jag förstått. Ja. Ja, roliga kan man ju ha. Och så gapar vi lite. Ah! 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 Det är där som spökar. Jag tror vi får lägga en bedövning här. Nej! Jag är rädd för sprutor. Ja, det får gå ändå. Jag ber så hemskt mycket om ursäkt. Doktorn är inte på humör idag. Han har problem. Oj då.
Är det inte fantastiskt ändå? Är det inte fantastiskt ändå? Vilka då? Allt. Allt. Allt är fantastiskt. Ja, ja. Det tycker i alla fall jag. Okej. Det tycker i alla fall jag. Det tycker i alla fall jag. Jo, jo. Jag såg en besegrad armé på väg till fiendens fångläger i Sibirien. Ja, hej. Det är väl tjatigt att höra om Sverker Olsson igen. En gamla skolkamrat som jag stötte på i trappan ner till affären för några veckor sedan. Ja, i fredags hände det igen. Och han hälsar inte nu heller. Men vad gör han nu för tiden då? Ja, inte vet jag. Men jag har hört att han har doktorerat. Hur det nu har gått till. Han var då inget ljus i skolan. Men han har doktorerat. Och det är ju mer än vad jag har gjort. Men snälla du. Du har ju gjort så mycket annat. Nej, det vet jag inte. Jag tycker tiden går och jag har inte hunnit uträtta någonting. Men nu överdriver du. Vi har ju rest och sett Niagarafallen. Ja, ja. Och lutande tornet i Pisa. Jo, jo. Och i fjol, då var ju du högst upp i Eiffeltornet. Med ditt dåliga knä. Ja, ja. Där har säkert Sverker Olsson också varit. Att en sån nolla som Sverker Olsson har doktorerat.
Det är faktiskt ganska irriterande. Men varför hänger du upp det på det där? Det är irriterande. Det är irriterande. Jo, jo. Jag såg en man som hade problem med sin bil.